Hej allihopa! Det här är min bil. Jag har parkerat bilen. Jag ska gå till fritidsbanken. Jag måste gå till fritidsbanken. Förra veckan var vi i Kungsberget och vi åkte skidor. Vi var hela familjen där. Vi åkte skidor, slalomskidor. Jag och min man, vi har våra egna skidor. Men våra barn, de har inte skidor. Vi lånar skidor för dem på fritidsbanken. Där. Så nu måste jag lämna tillbaka skidorna. Det här är skidor och pjäxor. Skidor och pjäxor. Och det här är stavar. En stav, 2 stavar. Diana gillar stavar så vi har lånat stavar för henne. Nu måste vi lämna tillbaka. Vi går in och jag ska visa vad som finns på fritidsbanken. Här i Märsta i alla fall. Man kan också låna cykel på fritidsbanken. Det är en cykel, fritidsbankens cykel. Och kanske den här också, ja. Sen när det står fritidsbanken. Så det är en cykel där man kan vara 2 personer. Man kan cykla tillsammans med sin kompis. Jag öppnar dörren och går in. Jag går in i fritidsbanken. Det här är receptionen. Reflex ingår när du lånar hos oss. En reflex. Det här är en reflex. Det är också en reflex mini-LED-lampa. Lampa ingår till dig som lånar hos oss. Så när du lånar kan du få det. Här finns det racketar. En racket, flera racketar. En puck. Många puckar. Här i hinken finns det tennisbollar, badmintonbollar, en racket. Racketar, det finns många racketar. Fritidsbanken, Sigtuna kommun. Ja, det finns ju jättemycket här. Det finns skridskor. Det finns skateboard. Här är det också skridskor i olika storlekar. Det här är en skridsko, en liten skridsko, en liten storlek. Här hänger det lite kläder, sportkläder. Nu vet jag inte om det är taekwondo eller något annat. Jag har ingen aning. Där finns det jättemycket skridskor. Titta. Så varsågoda. Alla kan hitta sin storlek här. Alla storlekar. Det finns ett pingisbord. Vad är det där? Där är det ju termosar. Titta, det finns termosar att låna. Va? Ja. Som jag säger, allt möjligt. För olika aktiviteter inomhus och utomhus. Vad är det här?
Vad är detta? Jag har ingen aning. Här finns det olika skydd, skyddsutrustning, knäskydd. Det här är skor för fotboll. Fotbollsskor. Det finns fotbollsskor i olika storlekar. Tennisbollar. Ja, titta. Och här, vad finns det här? Ja, lite olika. Det finns bollar. Fotbollar. För att spela fotboll. Mål. Ja, titta själva. Det finns hula hoop, ringar. Cykel med ett hjul. Här finns det hjälmar. Pulkor. Snowracer. Jättemycket faktiskt. Titta. För små barn. Det finns pulkor för små barn. Vad är det? Fotboll eller hockey? Här finns det pjäxor för slalomskidor. Pjäxor i olika storlekar. En pjäxa. Många pjäxor i olika storlekar. En hjälm. Många hjälmar. En häst. Käpphäst. Ja, och här står alla skidor. Det är slalomskidor. Också i olika storlekar. Det finns långa skidor. Och det finns korta skidor för barn. Korta slalomskidor. Det finns snowboard. Snowboard också i olika storlekar. Vad är det här för något? Ja, det här är skridskor för att åka på naturis. Till exempel på en sjö. Här finns det skor för snowboard. Det här är skor för längdskidor. Vet inte om de heter också pjäxor. Men det är för längdskidor. De är lite annorlunda. Och här finns det längdskidor. Så det finns slalomskidor och det finns längdskidor. Längdskidor är långa och smala. Här finns det fler hjälmar. Olika färger och i olika storlekar. En röd hjälm. Här finns det ett till rum. Tror jag det här är ett lager. Ja, och här är det ishockey. Ishockeyutrustning. Allt man behöver för att spela ishockey. Det finns kläder också. Vinterkläder. Vinterskor. Och stavar. En stav, många stavar. Massor med stavar. Det finns en våtdräkt. Googles. Skidglasögon. Finns det också man kan låna. Ja, det finns mycket man kan låna. Allt är gratis. Man behöver inte betala någonting. Man får låna i 2 veckor
gratis. Det finns fritidsbanker i hela Sverige. Gå in på fritidsbanken.se och hitta din fritidsbank. När man lånar måste man säga sitt telefonnummer och namn. Man behöver inget personnummer. Så, nu går vi ut igen. Vi kan läsa öppettider. Fritidsbanken i Märsta är öppen 4 dagar. Onsdag, torsdag, fredag och lördag. De här tiderna. Ja, Fritidsbanken. Ja, nu åker vi hem. Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte att lämna en tumme upp om ni gillade den. Och tack för idag, vi ses i nästa film.